Jag tänkte vi skulle prata lite om, du har ju skrivit en krönika i Aftonbladet om modeveckan. För den som inte har läst, berätta, vad är det du skriver? Den handlar i korthet om att den svenska modebranschen gärna pumpar upp sig själv till att vara någonting liksom större och mer relevant, både kulturellt och ekonomiskt, än vad man kan säga att den är, helt enkelt. Så du menar alltså att det finns inte det här svenska modeundret som alla pratar om? Det svenska modeundret har egentligen inte använts av branschen på några år nu, men det är väldigt tacksamt att använda liksom som förklaringsmodell. Och man säger egentligen samma saker som man sa då, det vill säga att man står för en väldigt stor del av exportindustrin som kreativ näring och så vidare. Problemet är ju bara att det finns ett väldigt stort företag, multinationellt sådant, som är i princip en väldigt stor del av de siffrorna. Om man tar bort det så är det en omsättning och en bransch som inte riktigt är så relevant som den gärna vill göra sig gällande. Ja, för handelsminister Ann Linde, hon sa ju det tidigare idag, att man ska inte underskatta modebranschen i Sverige och att det är inte bara de här stora företagen som det handlar om, men du håller alltså inte med om det? Jag håller med om att man inte ska underskatta mode, och modebranschen är, mode är så pass viktigt att den behöver tas på allvar, och med det så kommer det också att man inte bara kan stryka den medhårs, att inte köpa alla siffror som prånglar sig ut så, för Sverige behöver ett starkt mode, både kulturellt för den enskilda individen och såklart gärna är det bra om folk blir anställda inom branschen också. Men jag är kritiker, jag är inte copywriter, jag säger om någonting inte funkar, och det är mitt jobb. Och modebranschen har vissa fördelar och ganska många nackdelar som man inte gärna pratar om, och som handelsministrar aldrig pratar om, för det är alltid den ena handelsministern efter den andra eller kulturministern som inviger de här veckorna, och det är samma tråkiga enkla budskap om någon form av exportnäring som bara, det är skadligt att bara prata om det så hela tiden. Men de här nackdelarna då, tycker du att det är någonting man ska ha i åtanke nu när man är här på modeveckan i Stockholm? Så här, jag förväntar mig att kulturskapare, oavsett om det är musiker, om det är designer eller vad det än är, att de anstränger sig så pass mycket de kan, och att resultatet blir av den estetiska och kulturella kvalitet som man kan förvänta sig, som jag kan förvänta mig när jag sätter mig på en visning. Då vill jag att det ska vara 5+. Så är det inte det, så kommer jag säga det. Och det är inte det. Det finns några undantag, men det är inte det. Och det blir lite löjligt när man liksom sitter och klappar varandra längs med kinden och försöker skapa någonting som inte finns, för att man är rädd att göra någon ledsen. Det kan inte funka så. Du är ju väldigt kritisk som vi hör, men du har inte valt att bojkotta modeveckan. Jag vill ha bra mode. Jag är här och försöker göra en så rättvis bedömning av de visningar jag ser. Är någon bra så kommer de få veta det. Vi har bra svenska designers också. Och är någon dålig så kommer jag säga det. Inte för att jag tycker att det är fantastiskt roligt hela tiden, utan för att det behövs, på samma sätt som man agerar i musikbranschen, inom film eller vad som helst. Där är det ingen som liksom sitter och berättar hur fantastiskt någonting är när det inte är fantastiskt. Och det är dags att någon faktiskt gör det inom mode, och jag har möjligheten att göra det, för jag är så pass oberoende att det kan vara det. Och det handlar inte om att jag ska stå och slå mig själv för bröstet, utan att annars kan jag lika gärna låta bli.